Jag vill installera Wordpress på mitt webbkurskonto så jag tänkte ta och visa hur vi gör det där. Vi börjar med att öppna en webbläsare och surfa till wordpress.org och klickar på Get Wordpress. Download Wordpress. Den aktuella versionen just nu är 5.0.3 det kommer att vara en annan version när du laddar hem Wordpress, troligen. Men det är den aktuella versionen just nu. ZIP-filen är nedladdad så jag tar och packar upp ZIP-filen och lägger här. Det är väldigt mycket filer som den ska packa upp så det tar en liten stund för den att göra färdigt det där. Den tuffar dock på i ganska bra hastighet och alldeles strax så bör den där vara färdiguppackad. Sådär! Nästa steg blir att ladda upp de här filerna till mitt webbhotell. Om vi börjar med att ta bort ZIP-filen som vi laddade hem. Bort med den och bort med ZIP-filen. Om jag dubbelklickar på WordPress-katalogen nu så ser vi att här ligger massa filer. De här filerna utgör själva Wordpress. Den här katalogen Wordpress skulle jag kunna byta namn på. Om jag vill att ens min, eh, min sajt ska heta något annat så döper jag helt enkelt om det där. Jag kan döpa om den här till exempelvis site, För då kommer URLen till min sida att bli bla bla, bla site. Jag vill ladda upp de här filerna så jag startar igång Cyberduck och eftersom jag har gjort ett bokmärke till webbkursservern klickar jag på detta bokmärke. Jag befinner mig i min Public HTML katalog och i Public HTML katalogen så säger vi att den här sajten ska göras med hjälp av det är en kurs som heter DEF200. Och det är den kursen som jag ska göra den här sajten så i den Mappen tar jag och helt enkelt drar och släpper min Wordpress katalog här. Nu är det som sagt ganska mycket filer som ska skickas upp till webbservern så det tar en liten stund för den där att ladda upp allting. Där var den i alla fall klar med filöverföringen och vi har nu fått en uppladdad site. Nu ska vi ta och konfigurera det här så vi surfar till webkårsservern igen och surfar till min hemkatalog. DEF200 har vi site i. Jag ska nu konfigurera Wordpress och första frågan är vilket språk vill använda mig av. Engelska blir väl ganska bra. Jag behöver sedan komma ihåg och veta om databasnamnet, användarnamnet, lösenordet och hosten. Så vi trycker på Let's Go. Databasnamnet är samma namn som mitt användarnamn eftersom alla har fått en användare. och En databas så blir alltså Database name, samma som username, det vill säga i mitt fall imcoh. Databaslösenordet kommer här. Och det här syns i klartext så jag ber om ursäkt för den där rutan som dök upp där precis. Tabellprefixet. Jag rekommenderar allting utom vp understräck vi kan exempelvis skriva sajten understreck här. Anledningen till att jag inte rekommenderar VP är just det att eh, om man ska gissa vad en tabell heter så blir första gissningen VP. Så sajten exempelvis understreck, eller mitt användarnamn understreck. Vad som helst, inte VP. Submit-knappen. Och run the installation. Nu är Wordpress installerat. Det går så där fort faktiskt. så Jag kan skriva in en titel på min sida. Läraren testar exempelvis. Username. Vad vill jag ha för användarnamn för att komma åt den här sajten? Jag tycker det är en bra idé att ha samma användarnamn som jag har på resten av skolans system. Då blir det lätt att komma ihåg. Jag kan skriva in vad jag vill ha för lösenord här. Exempelvis så kan jag väl ta det som den föreslog, så jag tar och kopierar det där lösenordet. Jag skriver naturligtvis upp lösenordet någonstans. Om jag inte vill det så skulle jag kunna använda mig av samma lösenord som jag har på skolans övriga system. Men, eller något annat lösenord som ni är bekanta med. Jag skriver in e-postadressen. och install Wordpress. Jag kan nu logga in med användarnamnet IMCOH och lösenordet som jag precis valde. Så jag loggar in med IMCOH och användarnamnet och lösenordet som jag precis satte in och trycker på Login. Så där Vi har nu fått installerat Wordpress och jag kan trycka på titta på sajten och här ser vi hur min sajt ser ut med standardtemat som vi har valt här. Om jag inte riktigt gillar det här temat så kan jag alltid trycka på Add new. Leta upp ett tema som jag tycker funkar bättre. Jag kan vi ta exempelvis det där temat. Trycker på install-knappen på det temat. Nu laddar den i bakgrunden hem allting och så kan jag trycka på activate. Och nu kan jag då återvända till min sajt och se att jag har en helt annat tema på min sida. Så på det sättet så kan jag då skapa en installation av Wordpress och på ett tämligen enkelt sätt byta tema. Så på det sättet så gör man för att byta tema och installera Wordpress på det stora hela. Om jag vill installera något plugin så gör jag på samma sätt som jag installerade ett tema. Så fixar man det. Tack för mig.